Vad är det för klenod då? Det här är bästa 940. Fan, hur mycket sås jag har i den. Så här är den nya bilen. Nu ska vi in och måla emblemet. Jag ska ta bort väggskylthållarna. Och sätta kardborreband istället. Och sen ska jag måla grillen helt svart. Sen får jag se om jag tonar lyktorna gul. Och sen, ja. Som alla kan hålla med om så skulle han ju varit ner minst 7 cm. Men jag får se hur jag gör. En airline. Det är helskinn, automat. Så det första och viktigaste man alltid gör på en bil: kasta regghållaren åt helvete. Det är så här man målar emblem. Rakt på bara. Så lackar man om bakluckan sen istället. Men fan har jag gjort det här alltså. Så då får vi riva bort all vinyl. Och sen torka rent och så sprayar allting svart här fram också. Jag tror nog att vi kör en timeless på det här. För det här är ett tag. We'll be right back.
Fan, nu när man fick bort allting, då känns det som att man skulle ha haft en silver. Eller vad säger ni? Jag provar att lacka den svart. Så ser det ut. Jag måste göra ett test i alla fall. Vi kör på. Nu är fronten lackad. Ska bara på med reggplåten. Jag vet fan inte vad jag tycker. Kommentera nedanför så. Om ni tycker svart eller silver. Jag vet inte fan alltså. Man ska ha bytt grill så att man får bort emblemet i alla fall. Så det inte torkar riktigt, så den är ganska blank nu. Och sen är bak. Syns dåligt på film. Men så där ser det ut. Då var jag tvungen att dra iväg en sväng ut i regnruske. Nu är han blöt som fan. Nu ska vi tona lyktorna gul. Och dimljusna ska jag göra om, för de var gul sen förut. Men jag ska tona om dem för att det inte är samma gul färg. Och sen hann vi också få på en board. Och jag tar bort vindavisarna. Och beställt vindavisare istället som ligger innanför. Jag hatar de där utanpåliggande vindavisarna. Jag fick ju fel vindavisare till V70, som vissa av er kanske kommer ihåg. Och jag vägrar att använda utanpåliggande. Så jag slet bort dem på den här bilen också och har beställt sådana som ligger innanför. Jag har beställt idag den här luckan som sitter nere på sidokjolen. Och sen är vi klar för det här garaget. För att på fredag den här veckan, då tar jag flyttlasse och drar ner till Västerås. Så det gick jävligt fort. Så nästa videon på den här, då kommer vi kapa fjädrarna hemma hos Kul på jul. Och den 5 maj kommer jag, Kul på jul, biljakt, odiffat, Marcus Sundqvist och alla vi kommer att dra till Barkarby träffen 5 maj. Så se till att vara där. Så ja, tona lyktorna, hem och packa och sen sticka ner.
Då är vi klar med toningen. Vart det ändå dugligt. Nu är lyktorna gul. Jag hoppas jag får vindavisarna snart, men det får ni säkert se i nästa video. Och jag skulle ha haft en emblemfri grill. Så ja, nästa avsnitt, kapa fjädrarna hemma hos kul på jul. Vi syns då.